plötsliga bolvägga talen med barnsliga kröklete skrift med årstall och initialer och runor om råskap och drift. Var fange i trälldomens fängsel har skrivit en stubb om sitt liv. Jag skriver om lyster och längsel med blyant och ondskull och kniv. En kvinna med väldige bryster står skör i dörrkarmen in och vittnar om instängt lyster i skokarns ensomme sinn. Och bort på en säng står det skrivit to häsliga gloser med kör av en som väl också blev drivig av driftene djupt i sig själv. Men se, här står Jonas och Else lite klosset med hjärte omkring, ett hjärte som söker och frälse från väggenes brunstige ting. De enkle truverdige orda som ungguten skrev her en gang da vårvinden smaug over jorda og jenta satt blyg i hans fang. Ja, vegga og bordet og krakka et blad i en antologi hvor alle som lå her i brakka sitt fattige bidrag fikk gi. Og noen var drømmer i sinne og noen var lengsler og lyst, men alt som ble skrivet her inne har døden og skyggene kysst.